Häng med mig på min resa till Norge på lätt svenska. Idag reser jag med tåg till Oslo. Jag befinner mig på stationen som heter Södertälje Syd och snart ska jag ta mitt första tåg som går till Oslo. Där ska jag träffa min vän och vi ska spendera en hel dag tillsammans. Därefter tar vi nästa tåg till Bergen. Häng med och lär dig nya ord på svenska. Jag har kommit till stationen och tittar på avgångstavlan. Mitt tåg avgår från spår 7. På tågstationen finns det ett café och några bänkar att vila på. Men jag bestämmer mig för att åka rulltrappa till min plattform. Här är min plattform och jag kan se tågens avgångstider. Soluppgången är fantastisk och jag kan se Mälaren härifrån. Ett snabbtåg rusar förbi. Jag sätter mig på bänken. Och här är mitt bagage. Ett annat tåg ankommer till stationen. Och här har vi ett tåg som avgår. På det här tåget står ingen påstigning. Det betyder att du inte får kliva på. Mitt tåg är 1 minut försenat. Men nu ankommer äntligen mitt tåg på spår 7. Jag letar efter min vagn. Här är den. Jag ska åka i vagn nummer 4. Jag har klivit på och tåget börjar rulla. Nu lämnar vi stationen bakom oss. Det här är en bagagehylla för lite större väskor. Och det finns förstås en toalett för alla kissnödiga. Jag lägger min väska på bagagehyllan. Det finns också en liten lekhörna för barn. Jag sätter mig ner på mitt säte och äter frukost. Resan är lång så jag kan passa på att jobba också. Tåget är nästan tomt. Det finns inte så många passagerare. Vi åker förbi olika städer och stationer. Jag har ett säte med ett eget bord. Det finns ett uttag så man kan ladda sin mobil. Man kan koppla upp sig till tågets wifi. Tåget gör ett uppehåll i Karlstad. Från fönstret ser jag den svenska naturen, skogar, fält och små hus. På tåget finns det också ett café som kallas för Bistro och där kan man också köpa mat och dryck. Efter 5,5 timmar är jag framme i Oslo. En tågresa är mer än bara transport. Det är tid att tänka, att titta, att vara närvarande. Mitt tåg stannar vid plattformen. Nu ska jag gå av eller kliva av tåget. Det här är Oslos centralstation. Här är det mycket folk och mycket som händer. Många människor vill resa med tåg. Här i mitten av stationen finns det en stor avgångstavla där du kan läsa när ditt tåg avgår eller ett tåg ankommer. Och här i biljettautomaten kan man köpa tågbiljetter. Men jag ska vidare till Oslos bussterminal. Min väninna kommer dit från Göteborg och jag ska möta henne. Här finns det en rolig skylt, kyss och kör. Det är en plats där man kan släppa av sina passagerare och säga hej då till dem och sen köra iväg. Nu är hon framme, vi är glada att se varandra och vi kramas. När vi går ut genom tågstationen ser vi en rolig restaurang. Man får sin mat serverad på ett rullband. Vi planerar att spendera en hel dag i Oslo innan vi åker vidare till Bergen. Vi går först till Operahuset. Det är ett vackert område med vatten och vackra byggnader. Det blåser mycket idag, men vi har bestämt oss att vara ute en stund ändå. Här kan man också titta på fina fåglar, fiskmåsar framförallt.
Det är också rätt så vackert inne i operahuset så jag passade på att filma några reels. På operahusets tak finns det också en fin utsiktsplats. Men du kan få ännu bättre utsikt från Munkmuseets uteterrass. Terrassen är belägen på 13:e våningen. Härifrån kan du se hela hamnen och operahuset också. Det är lite läskigt men det är något jag verkligen rekommenderar att göra. Området heter Björvika och det finns många moderna hus här. Och du kan passa på att besöka Munkmuseet för att se den kända målningen Skriet av Edvard Munch och även andra fina tavlor. Här kan man också bada bastu. I området finns det flera bastuföreningar. Här kan man både bada bastu och doppa sig i det kalla havsvattnet. Det börjar dra mot kvällen medan vi promenerar vid havet och njuter av utsikten. Vi går tillbaka till stationen där jag sitter och jobbar en stund innan vi tar ett nattåg till Bergen. Men det ska jag berätta om i nästa video.